Försök bete dig som om du inte vore nervös när du är nervös. Mm. Kan du göra det trots att du är nervös? Mm. Så att det är väl generellt det som jag brukar med de allra flesta. Jag tror att hade jag vetat vad jag vet idag så tror jag att jag varit en ännu bättre fotbollsspelare. Varmt välkommen till Epoch Times sportpodd. Och du som har lyssnat på det här några gånger, du vet att vi bjuder in en gäst varje vecka. Vi har lite lätt samtal om högt och lågt och det är mycket skratt och ibland en hel del tårar också. Men så har vi också väldigt intressanta gäster. Jag heter Jonas Arnesen och jag är sportchef på Epoch Times och som vanligt sitter bredvid mig här en av svensk damhockeys största ikoner och 2015 års mästare i Mästarnas mästare. Daniela Rundqvist här. Och dagens gäst är Elin Borg, idrottspsykologisk rådgivare. Varmt välkommen till våran lilla poddstudio. Tack så mycket. Hur kändes det att komma hit? Kan du också bli nervös? Ja, gud ja. Jag blir också nervös. Blev du det inför det här? Ja, men lite nu när vi börjar känner jag så här. Vad är det som ska hända? Ja. Jag är inte jättevan med att spela in en podd, så det är lite så. Det är lite nytt. Så då blir man lite nervös. Jag blir det i alla fall. Vad hade du gett dig själv för råd då? Om det var någon annan som skulle gå in i podden och så var lite nervös, vad hade du sagt då? Men det är ju helt okej att vara nervös. Ja. Det är ju, man saknar också lite den känslan ibland när man håller på med idrott längre. Att när blir man nervös, när börjar det liksom pirra. Så man får ju passa på att njuta de tillfällen också. Känner du också så, Daniela? Jag tycker ju... Jag förstår att det är utmanande och jag har, precis som Elin säger, att när jag tänker på det och jag blir nervös så gör jag ju det ändå. Jag utsätter mig för saker som kanske är lite obekväma. Men jag känner väl att det är jobbigt att vara nervös. Jag tycker inte alls det är kul. Nej. Men jag blir inte det så jätteofta heller. Nej. Du verkar så här lugn, tycker jag. Ja, och lite är väl genetiskt från... Min pappa framförallt som är väldigt lugn, men sen så tänker jag när man har gjort någonting tidigare så blir man lugn med det och sen så är man förberedd så är jag lugn med det. Och jag blir inte nervös, men jag tycker det pirrar direkt när Joni här, producenten, har sagt nu kör vi igång. Då känner jag, då får man det här, ja nu kör vi. Och ibland har jag känt att jag skulle hellre vilja göra direktsändning. Mm. Så att man liksom, ja men då blir det fel om man säger fel och det blir lite, och det är inte så farligt. Nu vet man att saker man säger som kan klippas bort, då kan man ibland tagga ner lite. Man kan bli lite för så här, ja men det där tas ändå bort. Jag vet inte, det är olika. Så det är inte nervositet, men den jävla härlig kittlande känsla. Du blir taggad, ja, nu kör vi. Ja, nu kör vi. Och så är det skitkul. Och det är jättekul som Daniela sa att ha det här, Elin. Berätta, varför blev du idrottspsykologisk rådgivare? Det var nog en blandning mellan, alltså jag själv spelade fotboll på elitnivå och ville så här, men det här vill jag ju lära mig för min egen karriär. Men också då när man var i skedet när man stod studenten och bara, okay, vad ska jag göra med mitt liv? Jag måste göra någonting vid sidan om. Så jag kommer ihåg att jag satt och bläddrade, på den tiden bläddrade man ju kataloger till universiteten. Jag bläddrade, sen hittade jag liksom en kurs som hette att jobba som idropsykologisk rådgivare. Jag tänkte att gud vad kul, det där gör vi. Vad behöver jag läsa för att göra det? Och så blev jag fast. Och hur länge har du utbildat dig? Det börjar låta gammal när man säger att jag började då 2029. Sen har jag inte pluggat på heltid under hela tiden. Men det var väl då jag började. Och sen sista kursen... Läste jag en kurs för 1,5 år sedan. Det är kul att lära sig saker. Men det har tagit ganska många år. Så totalt är det nog 6-7 år. Häftigt. Bra jobbat. Vilka jobbar du med idag, eller vad gör du idag? Jag brukar förklara att jag gör två delar i mitt jobb. Den ena delen så är jag ute i föreningar och föreläser, oftast för aktiva, oftast ungdomar. Om oftast prestationsångest, hur man ska kunna hantera nervositet till exempel. Och i den andra delen så sitter jag i individuella samtal med idrottare från alla möjliga idrottare. Så det är superkul. Berätta, vad säger du till de ungdomarna när du pratar om prestationsångest? Att det är fullt naturligt och fullt normalt. Och att, jag menar, till exempel igår kväll var jag ute i en tennisförening och de fick ju se ett klipp på Djokovic som talar om att han är så nervös när han ska tävla. För att normalisera att även världens bästa tennisspelare blir nervös.
Och han också, som han själv sa, kaos på insidan, men jag ska kunna prestera ändå. Så normalisera. Lära dem att förstå att du kommer ha negativa tankar, du kommer bli nervös, du kommer bli frustrerad. Men vad ska du göra med de känslorna? Vad ska du göra på fotbollsplanen eller tennisplanen eller vilken idrottsarena det än är? Hur får du en person då som tycker att det är jätteläskigt och kanske inte vågar att faktiskt ta steget och göra det ändå? Även att tankarna säger att jag kommer inte klara det. Den är svår. Men generellt sett så handlar det om att hitta vad är lagom svårt. Kan vi liksom sänka, vad är lite lättare, som är lite mindre jobbigt att göra? Kan vi testa där? Lite som att ska du hoppa från 10:an i simhallen så börjar du kanske inte från 10:an. Utan vi kanske behöver börja från 1:an, 2:an. Mm. Det är fortfarande lite läskigt, men de får känna att okej, jag kan göra det fast att det är läskigt. Nu är inte det så läskigt, så nu kan jag ta 5:an. Så man vågar göra det liksom i steg. Men då tänker jag så här, då träffar du ungdomarna och bara så där en kort stund. Mm. Behöver du inte också informera och prata med tränarna? De som är med liksom de aktiva varje dag, flera timmar? Jo, alltså det är det som är svårt och jag tycker det är synd. För man ofta kommer dit och så är man där en timme och sen är det liksom, ja, lycka till, varsågoda. Här har jag berättat, men sen ska ni få göra någonting av det. Så att absolut, så behöver man utbilda i bästa världar. Utbilda ledarna, utbilda föräldrarna. För det är de som sen behöver faktiskt hjälpa och stötta barnen och ungdomarna på träning och match. Men vad gör vi då som föräldrar eller ledare till barn och ungdomar som man kanske säger, ja, men hon eller han står inte först i ledet och tycker det mesta är lite läskigt. Hur ska vi pusha och peppa dem att våga mer? Jag tror också delvis handlar om att liksom skapa miljön med hela laget. Om vi nu tar en lagidrott till exempel, eller träningsmiljön om man är en individuell idrottare. Att man normaliserar att det faktiskt är okej att vara nervös. Nu ska vi få testa ändå och så får vi se hur det blir. Och det viktigaste är inte att det blir rätt. Utan att du får testa göra det som du kanske inte tycker att du är lika bra på just nu till exempel. Och så, ja, tränar vi på det. Att vi peppar för att okej, du vågar göra det, men du kanske missar mål, men du vågar skjuta. Upplever du att tränarna är mottagliga för att skapa en sån miljö där barn och ungdomar faktiskt får testa och misslyckas? Både och. Jag kan ju möta de som förstår det när man sitter och pratar med dem, men går man ut och tittar på träningsplanen sen så ser det lite annorlunda ut. Att de kan förstå det i teorin, men att sen... Svårt att göra det. För de behöver ju också ändra sitt beteende, och de har ju antagligen gjort så som de har gjort i alla de åren de har varit ledare. Men det är också svårt att förändra. Hur mycket tycker du att det skiljer att jobba med lagidrottare och individuella idrottare? Alltså när jag sitter i individuella samtal så är det inte så himla stor skillnad. För att det är fortfarande en människa som håller på med en idrott. Utan det kan ju vara större skillnad mellan den idrottaren och den idrottaren. Inte för att du håller på med en lagidrott eller en individuell idrott. Så att det är fortfarande människa. Vi funkar på ungefär samma sätt allihopa. Var upplever du att den här prestationsångesten kommer ifrån? Kommer det från barnen och ungdomarna själva? Eller kommer det från folk runt omkring att de har för höga krav? Det är också olika naturligtvis, men om du rent generellt? Lite både och, tror jag. Jag tror att en del lägger det som press på mig själv. Jag vill inte bli besviken på mig själv, min egen prestation, eller jag måste göra det perfekt. Och en del har ju kanske fått det från föräldrar, från tränare. Så det är nog en blandning. Jag tänker så här, om du har en tidslinje på mellan 0 till 100 då. Mm. Vad ska man tänka på när man, som jag som är förälder nu, ska jag tänka på något speciellt när jag uppfostrar och tar hand om mina barn? Oj, det är en svår fråga. Känner du som har lärt dig nu om hur våra tankar och hjärnan fungerar mer än vad jag och Jonas vet, är det någon så här små nycklar som du kan ge oss? Alltså jag, när du berättar det här så tänker jag också, det är väl jättelätt för mig att säga som inte har småbarn själv, ja, i hur ska föräldrar bete sig. Sen samtidigt tänker jag att det finns ju hur mycket saker som helst att tänka på som förälder. Alltså det är väl
Det är jättesvårt att hålla koll på allt du måste tänka på som förälder. Men jag tänker väl delvis på att även som förälder visa att jag blir nervös ibland. Mm. Även om, som du beskrev, jag blir inte så nervös någon ofta, men ibland blir jag det. Eller jag har blivit det genom mitt liv. Att säga, men det är okej att vara nervös. Vad gör vi mer? Svår fråga. Jag tänker att det finns jättebra. Jag tänker så här, för våra barn kommer ju sitta i många obekväma situationer och stå upp och tala inför klass och sen när man blir äldre och vuxen inför sina arbetskollegor. Mm. Hur kan vi förbereda våra unga till att vara bekväma i obekväma situationer? Träna på det. Alltså tillåta dem att träna på det. Vad är det för tankar och känslor som gör det svårt nu att redovisa inför klassen här? Okej, men vad kan vi göra ändå? Vad vill du försöka göra ändå? Hur kan du testa och göra det trots att du är jättenervös? Och blir det ofta så farligt som du tror på förhand? Att man liksom, ja, man kanske pratar lite mer om situationen och bara säger det kommer gå bra, det fixar du. För då tänker jag att en del blir lite så här, men jag tror ju inte riktigt på att det kommer gå bra. Så blir man ännu mer osäker och nervös. Men ja, det är svårt. Ja. Men menar du ändå att man ska uppmuntra barn och ungdomar att testa saker som de är? Även vi vuxna. Ja. Jag tänker att vi vuxna blir ganska bra på att välja bort saker som är jobbigt sen. Ja. Barnen tvingar vi utsätta sig för saker hela tiden. Mm. Men att vi vuxna ska också göra saker som är lite läskigt. Jag tänker att människan är väl bekväm av naturen? Ja, vi är väl byggda så. Det ska vara bort med allting som är jobbigt och göra det så att det är skönt här och nu. Liksom. Men jag tänkte det där som i simhopp, för jag går ju med mitt barnbarn. Och han är 10 år, han hoppar ju från 10 meter. Och jag går ifrån den där bassängkanten. Och han sa, morfar, testa en meters svikta, men jag har aldrig gjort det. För jag tycker faktiskt det är läskigt. Ska jag testa det nu när han kommer nästa gång? Det tycker jag väl absolut. Han kan väl få visa hur man gör. Ja, men det gör han ju, men alltså, det är ju lite skillnad på kroppar då. Man kan inte slå sig då om man hoppar från 1 meter. Nej, du kommer att göra det. Tror du det? Ja. Vi får se. Testa så får vi se. Ja. Nej, men det är klart att på vissa idrotter så finns det ju alla idrotter innehåller ju en skaderisk. Och den behöver man ju balansera och den är ju jättesvår. Alltså som idrottare måste jag bara tycka att det är värt risken att faktiskt kunna bli skadad. Om jag som gymnast ska göra jag kan inte ens vad de heter, men jag ska göra en jättesvår volt. Uh-huh. Det är klart att skaderisken finns och det är väl också i vår natur att jag ska se till att jag inte ska bli skadad. Men den risken behöver jag ju faktiskt också stå ut med om jag vill hålla på med den här idrotten på den nivån. Så du behöver ju kanske också väga risken över att hoppa från 1 meter. Det är det jag gör. Ja. Det är därför jag avstår. Nej, men jag ska testa, jag lovar det. Mm. Hoppas han inte lyssnar på det här nu, för då kommer han sätta jättepress. Morfar, hoppa nu då. Nej, gör det trots att du är lite nervös. Trots att det pirrar lite. Ja, det pirrar enormt. Alltså, för jag var ute på den svikten, men jag tyckte det var långt ner till vattnet. Mm. Men du, det här med jag kan inte säga ordet, individuella samtal. I regel, hur många sådana har du med en och samma idrottare? Det är väl också väldigt generellt. Väldigt spritt. Ja. Men där jag har vissa som säger tack och hej efter 3-5. Vissa kan jag ju sitta med i 20 eller ett år. Liksom. Så att det är väldigt individuellt hur många gånger man vill komma. Men ska jag hitta något snitt och tänka tillbaka på dem jag har jobbat med, så är det väl kanske någonstans där 5-10, så de flesta är. Mm. För jag vill ju också att de ska klara sig själva sen. Mm. Den liksom, om man kan kalla det mentala styrkan, hur mycket är genetiskt och hur mycket är slumpen och hur, liksom, vet man något sånt? Det vet man säkert. Jag ser på det, men jag tänker de flesta, om vi pratar liksom psykisk hälsa och psykiatriska tillstånd, så finns det ju en genetisk faktor eller en genetisk sårbarhet för vissa saker. Så att det finns väl absolut en genetisk parameter i det också. Men jag har inga siffror på rak arm. Hur tänkte du? Hur var ditt mindset när du spelade fotboll? Jag tror att hade jag vetat vad jag vet idag, så tror jag att jag var en ännu bättre fotbollsspelare. Jag var ganska bra. Och vad är det? För det vill vi ge till våra lyssnare nu. Men jag var
jag var ganska bra. Alltså jag kom ju faktiskt att spela liksom U23-landslag och jag nosade nog på kanske någon A-landslagskallelse, vad jag har hört i alla fall. Spelade damasvenskan. Men jag kunde ju bli skitnervös när vi skulle möta de som ledde serien. Laget, liksom Sveriges bästa lag. Alltså jag kunde ju bli så nervös, vilket gjorde att jag ville inte ha bollen. Jag är rädd att passa fel. Tänk om jag, liksom jag spelar back, så tänk om jag är misstag och de tar bollen via mål. Det var inte ska vara jag. Men de matcherna är som, eller var som bäst, då var, hade jag ju mycket boll. Jag kunde gå in i närkampen, så att jag, på mig själv kan jag tänka tillbaka, så okay, det var en jättestor skillnad i hur jag betedde mig på en fotbollsplan när jag var nervös och när jag inte var nervös. Så att jag hade ju sagt till mig själv att försök bete dig som om du inte vore nervös när du är nervös. Mm. Kan du göra det trots att du är nervös? Mm. Så att det är väl generellt det som jag vill skicka med de allra flesta. Men fick du någon hjälp? Nej, vi hade på något landslagsläger, kommer jag ihåg, ungdomslandslagsläger, hade vi med oss en psykologisk rådgivare. Men det var ju också för mest att samla in data till forskning. Så att jag hade ju, när jag sitter i backspegeln, så hade jag velat ha mer hjälp. Men det var ju inte heller ett så himla stort ämne i Sverige, eller idrotten som det är idag. Nej. För 10 år sedan. Börjar låta gammal. Nej, men och det är inte länge sedan. Nej. Och var det så eftersatt på den biten, menar du? Mm, det tror jag absolut. Mm. Det var ju fortfarande ganska nytt när jag började plugga det. Liksom. Mm. Så att det, och det är ju fortfarande ett ganska nytt ämne att prata om. Att det börjar bli normalt. Liksom. Men på tal om hjälp, så berättade du innan att du har en mentor som du kan bolla tankar och idéer med och ställa frågor. Berätta, vem är din mentor? Andreas Claesson. Han var väl en gäst här för någon månad sedan. Jajamän. Ja, och han har väl jobbat sen jag började plugga, vet jag i alla fall. Så att han har ju varit med om det mesta, de flesta situationer och de flesta idrottare. Så att när det är svårigheter och jag inte riktigt vet hur jag ska göra eller vill dubbelkolla någonting, då ringer vi honom. Hur kom det sig att du har honom som mentor? Men jag mötte honom första gången när jag pluggade en kurs på GH. Så var han var lärare, eller höll i många av föreläsningarna på den kursen. Så att jag frågade honom om så här, vad ska jag göra? Jag har det här, vad ska jag göra nu? Och sen blev det väl, sen blev han fast med mig. Men det låter ju helt fantastiskt. Mm, det är jättekul. Jag har lärt mig hur mycket som helst av honom. Och suger åt mig allt, för att han har ju som sagt varit med om det mesta. För när jag hörde det, jag har ingen mentor, men då vill man ju ha en egen mentor. Kan jag rekommendera, det är hur bra som helst. Det är superskönt att bolla tankar och idéer med någon som är, som du säger, erfaren och varit med om saker som man själv inte har varit med om än. Ja, men framförallt i vår bransch, alltså man sitter ju ofta själv också. Alltså jag tänker, är du på en vanlig arbetsplats, så har du ju alltid kollegor att bolla eller liksom få, nu hade jag det här jobbiga samtalet, liksom få bolla av sig alla de här grejerna. Det har ju inte jag, och det har ju nästan inte Andreas heller. Så den är också skön, att bara kunna få bolla svåra saker och det man möter i vardagen. Hur är det? För jag tänker att du måste ju ändå få bolla ganska många samtal som är tunga. Hur bearbetar du de samtalen, och hur får du liksom ladda batterierna för att börja nya arbetsdagar när det kan vara någonting som kanske snurrar i ditt huvud? Jag tror också att man blir ganska bra på det. Alltså för att ibland kan det ju vara så, men jag har haft ett möte en timme och sen så tar det 10 minuter, sen ska jag ha nästa möte. Så man behöver ju också bli ganska bra på att ladda om. Jag ska lämna det samtalet när det går därifrån. Men sen klart att det kan följa med en hem. Och då kan det ju vara jättebra att ringa Andreas ibland. Sen går vi tillsammans och har handledning av en legitimerad psykolog. Så ibland får man prata av sig där också om svåra situationer. Men jag tror att man blir ganska bra på att lämna dem faktiskt. Att inte ta med sig dem hem. Men det är nog en träningssak. Det är som matcher. Ja, men man måste släppa dem. Gå vidare, för det kommer en ny match. Ja, men lite så blir det ju faktiskt. Jag får ju faktiskt ett nytt samtal. Och då kräver ju nästa idrottare att jag är där i det samtalet. Då kan ju inte jag vara kvar i förra samtalet. Så att jag behöver ju faktiskt också ha den färdigheten. Fattade jag det rätt? Går du till en psykolog för att prata om ditt jobb, så att säga, vad som är jobbigt? Ja, alltså
Jag går handledning kallas det. Så egentligen någon som också kan mer än vad jag kan ha varit med mycket. Så att ibland är det så här, men jag har gjort en rätt analys på den här idrotten. Eller nyss är jag fast, jag kommer inte vidare, vad kan jag göra här? Så oftast så blir det att jag diskuterar svåra case liksom. Men ibland kan det ju klart bli att man tar upp, men det här samtalet har varit jobbigt, eller hur ska jag göra det här? Så att bolla med någon som har mer erfarenhet för de situationer man hamnar i. Kan du se något samband mellan en viss ålder när man är mest formbar, eller är det hur mottaglig och liksom vilken personlighetstyp man har? Eller? Det tror jag. Men jag tänker att jag försöker att inte jobba med barn som är under 14-15. För de behöver ändå lite ha börjat fundera över hur tänker jag, hur funkar jag, i vilka situationer blir jag nervös. Liksom. Så att de behöver ju också vara lite medvetna själva. Så att det är inte bara föräldrarna som tycker att nu ska du ha hjälp med det här, och så vill inte de komma. Mm. Har det hänt att du har på eget bevåg tagit kontakt med föräldrar eller någon ledare och tränare och sagt att du, det här barnet säger mår inte så bra, här kan jag kanske bidra, eller är det alltid de som kommer till dig? Ja, det är det nog. Sen har jag ju funderat på ibland när man varit ute eller man får många som kommer från samma förening eller samma miljö, så är det klart att man kan börja fundera att okej, ska man höra av sig till den här klubben. Sen har det inte varit tillräckligt många för att det ska vara aktuellt än, men den tanken finns ju om det skulle bli aktuellt. Har du något exempel du kan ge där du känner att Elin, där gjorde jag verkligen skillnad för den här killen eller tjejen? Ja, du bad mig förbereda den, och jag tyckte det var ganska svårt att fundera kring. För att det finns ju många som man så här är nöjd över att okej, där träffade jag ganska rätt i min analys. Och vad som är problemet och vad man skulle kunna göra. Det kan man ganska ofta komma hem och så kan man komma hem och så skryter man tillsammans och där har gjort rätt. Men jag tror att de flesta när man får den frågan tänker på okej, vilka idrottare har du hjälpt till bra prestationer? Och den är ju så svår, den är ju så komplex, för det är så många grejer som spelar in om du faktiskt vinner en match eller tar en medalj. Men det är klart att man har idrottare där man känner så här, där de kommer tillbaka så bara, nu fattar jag vad du menar. Nu förstår jag, eller gud vad skönt det var att inte behöva tänka så som jag har gjort innan. Så då känner man också bara, ja, det här jobbet är ganska roligt. Är de bra på att ge cred? Ja, men ibland. Men många av dem är ju ganska ödmjuka när jag gör dem beröm, för att det är ju faktiskt de som tar det vi pratar om ut i sin miljö. Och då kommer de tillbaka och bara, ja fast det är du som har hjälpt mig. Men bara, fast ja, men du har ju faktiskt gjort det mesta jobbet. Så att ibland kan de vara ganska bra. Så det är kul. Man får förstärkning på att man gör ett bra jobb. Du, en liten sån här klurig sak som... Om man arbetar med prestation eller om man arbetar med individens mående, liksom, vad börjar man, vad är det viktigaste för dig? Är det för den att prestera bättre eller är det att få den att må bättre? Jag förstår att det hänger ihop, men kan du förklara lite hur du tänker kring det där? Alltså, min grund är väl egentligen så här, att du ska må bra. Alltså idrotten... De flesta kommer ju med liksom, prestationsångest eller det är någonting i min idrottsmiljö som inte funkar. Men som jag ser det så är det viktigaste är ju faktiskt att du funkar som människa. Alltså hur funkar vardagen? Att faktiskt idrotten är sekundär. Men sen är det ofta den vi jobbar med, för det är det de kommer med, det är det de vill ha hjälp med. Men när det kommer idrotten som där man märker att okej, vi har en, här måste vi ta hand om det här. Vi måste ta hand om din bas, ditt liv. Först, då är det klart att vi måste prata om att det är där vi måste börja. För jag tycker den är viktigare. Jag tror ju att en idrottare som mår bra kommer ju faktiskt prestera bättre bara av det. Mm. Så att jag försöker att alltid prioritera att de faktiskt ska må bra i livet. När du spelade och du berättade att du blev otroligt nervös, var det många i lagkamrater som du också upplevde blev supernervösa, eller kände du dig liksom ensam i det? Ja, men det kan nog göra. Man pratar inte om att man var nervös. Alltså, jag kan inte komma ihåg att vi gjorde det. Så jag tror nog att man var ganska ensam om det. Eller man kände sig nog ganska ensam om det. Så jag kan ju tänka mig att det är ju idrottare idag också. Så jag tänker det är ändå en känsla som alla borde känna. Mm. Ja, absolut. Men jag kan... Det är nästan som man kan känna det i magen nu bara man pratar om det.
Så nu blir du nervös. Och man kan liksom leva sig in i känslan. Mm. För man har ju upplevt det så många gånger. Mm. Ja, men jag tror att skulle jag fråga mina kompisar som jag har spelat med, så tror jag absolut att de skulle säga att de är nervösa. Eller var nervösa när vi spelade. Eller komma ihåg någon match där de var jättenervösa. Men hade de kommit ihåg att du var supernervös? Det tror jag inte. För jag tror också att man har så mycket fokus på sig själv. Så man funderar inte över om hon som spelar bredvid mig, hon är nervös. Liksom. Om man inte pratar om det utanför, tror jag. Så jag tror inte de hade kunnat säga att Elin var jättenervös den här matchen. Men du sa det där att du blev nervös när du mötte ett bättre lag. Då fick inte jag misstag. Var det värre än att möta ett sämre lag som ni skulle vinna mot på pappret? Ja, men oftast var det för mig. Eller när jag åkte iväg på ungdomslandskamper. Att så här, shit, okej, men jag ska ju vara bra här. Här får inte jag fel. För jag har ju faktiskt blivit utvald här och spelar. Det ska vara bra. Får inte jag fel. Här får inte jag fel. Så att jag hade det så. Sen kan det ju vara en del idrottare som har precis tvärtom. Att det är jobbigare i de matcher man ska vinna. Men surrade ni om sånt där, Daniela? Att oj, jag är så nervös. Eller jag är iskall. Eller snackar ni så i omklädningsrummet? Jag upplevde att vi var jätteöppna med det. Och prata om liksom, ja, men att vi alla var nervösa. Men att vi peppade varann. Och göra det vi var bra på. Det vi skulle göra. Men vi alla var nervösa. Det är det jag minns i alla fall. Vad härligt. Jag kanske minns fel, men jag kommer inte ihåg det. Men det kanske var för att jag var för upptagen med min egen nervositet, så att jag inte märkte det. Ja. Men däremot så tyckte jag på din fråga där om man var mer nervös när man mötte ett sämre lag än ett bättre. Där upplevde jag större press på när man var tvungen att vinna matcher, när man var liksom favoritlaget, än när man mötte de som var bättre. Då var man liksom underdogs och bara kunde köra på. Hade ingen press på sig mer än att viljan att vinna var stark. Så där tyckte jag personligen att det var jobbigare att vara det bättre laget. Mm. Ja, men som man märker, det kan vara lite skillnad. Mm. Mm. Intressant, våra tankar. Mm. Jag har ju alltid sagt under min karriär att jag hade en ond djävul på ena axeln och en god liksom på den andra, och de liksom, ja, kommunicerade ju alltid, men det var alltid den goda som vann. För jag har ju alltid, ja, men både varit nervös och tänkt negativa tankar, men jag ändå gjort det och känt att den goda har vunnit över den onda. Mm. Och det upplevde jag under hela min karriär egentligen, att de diskuterade i huvudet och jag kände och tänkte varenda tanke som man kunde. Men, ja. Men blev det då, för det kan jag ju möta i många idrottare också, att de också beskriver det så. Men där de inte riktigt känner att den goda vinner, för att den onda kan ju alltid hitta på någon annan tanke som är lite värre. Mm. Nej, den åkte ner i backen före. Mm. Det fanns inte idrottspsykologi, eller man pratade inte om det när du höll på. Nu är det en jättemarknad helt plötsligt, och det är många som inte ens är utbildade, utan de bara kommer fram och vill göra sin hacka eller hjälpa till. Hur ser du på det? Har det blivit en oseriös bransch? Jag tror att det finns ju problem på vissa sätt, att det liksom är en väldigt spridd skur vad du har för utbildning eller hur mycket utbildning du har. Så jag skulle ju rekommendera, vill man ta hjälp eller jobba med psykologi själv, så behöver man ju ta reda på, okay, vad har den personen jag vill jobba med, vad har han eller hon för utbildning? Att det faktiskt finns en vetenskaplig grund att stå på, tror jag är jätteviktigt, för att annars kan vi inte veta att det jag faktiskt gör hjälper. Mm. Så att det finns ju en nackdel med det. Men samtidigt är det ju också bra att se det på att det finns kanske förhoppningsvis någon som passar alla. För det är ju också viktigt att det finns den där individuella, att jag ska trivas att jobba med Elin om jag ska jobba med Elin. Så att ja, den är klurig, den är svår. Mm. Men upplever du att det finns skojare i branschen? Jo, men det finns ju en del, alltså det finns ju en del som jobbar med kanske saker vi kan ifrågasätta om de har vetenskaplig grund. Men det finns det väl överallt, Jonas? Ja, men tänker det också. Nej, inte i journalistiken, tror jag. Jag tror att det finns skojare överallt. Ja. Och där det finns en del som utgår mycket från att det här har funkat för mig. Det här funkar för mig i min karriär, så nu ska jag lära alla det. Och det behöver inte betyda bara för att det funkat för dig att det kommer funka för någon annan.
Utan det behöver ju faktiskt haken. Vad säger forskningen? Vilka saker kan vi faktiskt lära våra idrottare? Eller vad är det som du tycker är mest spännande med ditt yrke? Om du kommer hem en dag när du är som gladast efter ett arbetspass, liksom, vad är det som gör att du tycker... Gud vad ärlig, vilken bra fråga. Men jag tror det är lite det som jag sa innan, alltså när man har faktiskt träffat rätt. Alltså, jag tycker det är ganska kul att liksom analysera när jag kommer hem efter ett första möte med någon, så ska jag lägga pussel. Vad är det som händer här? Varför har det blivit knasigt här? Och vad ska vi göra det här? Mm. Det tycker jag är väldigt roligt. Så när man då kommer hem och bara så här, har jag det rätt? Yes. Då får man ju så här, men det här är kul. Jag är ganska bra på det här när man träffar rätt. Men sen är det väl också det när man kommer hem och de säger så här, men det funkar. Det var skönt att vara att tänka så här, eller att inte behöva bry mig om den här goda eller onda kriget som kan vara i huvudet mellan tankarna. Liksom. Mm. Men sen också få lära mig, alltså fotboll kan jag ju utan och in, men att få lära mig om alla andra idrotter är ju också hur kul som helst. Och så får man ju bara kolla på massa idrotter också på TV, som man inte har kollat på innan. Vilken idrott har varit mest intressant som du har känt så här, wow, varför har jag inte kollat mer på den här sporten förut? Oj, vad svårt. Eller du tycker om allt? Ja, men jag brukar kolla på ganska mycket idrott faktiskt, men boll, alltså hade jag ju inte kollat på så mycket här på, eller så jag hade ju någon som höll på med roller derby. Visste knappt att det vill jag testa. Ja, det verkar faktiskt väldigt roligt. Men jag fick ju sätta mig och kolla på YouTube. Hur funkar det här? Vad är det för regler? Visst får de klä ut sig? Nej, men de har ju lite så, det ser ju lite ut som så här amerikansk college-film. Så de har ju smeknamn också. Vad kul. Ett artistnamn typ. Och så bara en tjejidrott. Det är bara tjejer som håller på. Och så får man tacklas. Det är ganska... Vi får gå och testa. Ja, vill du följa med? Absolut. Men boll alltså, där har du också sådana du jobbar med. Mm, jag har haft två stycken bollare faktiskt. Tre kan två. Ja, boll. Ja, man kan ju bli nervös där också. Ja. Jag tänkte att det är mer en sån här, eller det är ju en sport. Jag tänkte att det var mer en sån här fritidssysselsättning. Men det är det ju inte, det är ju faktiskt en sport. Det är faktiskt en sport, ja. Men då kan jag bli nervös och så blir det spänt och så kan jag inte kasta så himla bra som jag skulle vilja. Men det känner man igen. Men Elin, du hade en bra fotbollskarriär som kunde ha varit ännu bättre, sa du, om du hade slappnat av mer. Men den fick ett abrupt slut. Mm-hmm. Man slutade lite tidigare än vad jag hade önskat. Berätta. Varför? Jag fick hjärtstopp, tyvärr. 12 stycken, det känns ganska overkligt att säga, men 12 stycken på en och samma kväll, natt. Så sen dess så fick jag lägga ner elitkarriären. Vart var du? Påskafton. Så att jag var hemma hos en av mina bästa kompisar och med några lagkompisar och hade påskmiddag. Men han är inte mycket längre än att käka upp förrätten, sen tog den kvällen slut. Och då bara försvann du och... Ja, jag trillade ihop. Jag kommer inte ihåg någonting. Vad berättade dina vänner då? Ja, men jag trillade ihop. En av mina lagkompisar, och en av mina bättre kompisar, är utbildad undersköterska. Och hade ju, tur i oturen, precis liksom repeterat hjärt- och lungräddning. Så att hon fattade ju ganska snabbt att antingen har hon satt någonting i halsen. Eller så är det någonting allvarligt. Så hon och min sambo började ju hjärt- och lungräddning ganska direkt. Och höll väl på i 12 minuter tror jag till ambulansen kom. Och sen var det raka vägen till Karolinska. Och så fick jag med hjärtstopp i ambulansen på vägen dit. Och sen vad blev det då, 10 stycken till på Karolinska under natten. Ja. Så de räddade livet på det? Mm-hmm. Det kan man säga. Wow. Det. Mm. Och vad sa de sen på Karolinska? Alltså de vet ju egentligen inte varför det hände fortfarande. Jag var nu 8 år sedan, nästan precis. Men de vet inte varför. De har lite teorier, men de vet inte riktigt varför. Det är ingenting liksom i släkten eller? Alltså de kollar väl allt med tanke på att jag var så pass ung när jag kom in att alla andra var... Hur gammal var du? 26.
liksom på spelare av svenskan. Så att det var, ja, men egentligen på toppen av karriären, så på så pass. Men så de har ju en teori om att det kanske finns någon genmutation, men vi vet ju inte om det den kan vara den. Tillsammans med att ditt hjärta är lite stort. Men det kan ju vara på grund av att man har tränat så mycket hela sitt liv. Och sen den tredje grejen, det kan jag inte helt, men någonting på EKG som man har sett tidigare, för man tar ju EKG en gång om året i damallsvenskan. Så att 3 år tidigare så hade den lagläkaren reagerat på att okej, Elin har någonting på sitt EKG. Så hon skickade vidare mig att göra ultraljud, men ultraljudet var lugnt. Och sen då bara en månad tidigare så såg den lagläkaren samma sak på EKG. Så då skickade jag ju efter förra ultraljud och EKG och allting. Så att det var ganska färskt att de kollade på mitt hjärta. Och kollade EKG och kollade gamla journaler. Så de tror väl kanske att det är en kombination av alla de här tre. Men de vet inte. Men vilken tur att det här inte skedde mitt i natten. Ja, eller 2 timmar tidigare när vi är ensam hemma. Ja. Så att det är verkligen att det hände just där och då. Med en kompis som kan hjärt-lungräddning och en sambo som också kan hjärt-lungräddning. Och att de kunde hjälpas åt. För 12 minuter måste ju kännas som en evighet. Mm-hmm. Om du inte andas eller är liksom borta. Ja, gud ja. Det måste vara ett hemskt varmt. Och sen när du fick åka ambulans då, du minns ingenting. Nej. När var det första gången efter du liksom kom ihåg? Det är väl någon gång då på, det blir påskafton, så natten mellan lördag och söndag, någon tidig morgon. Kom ihåg att min första minnet jag har är att jag får träffa min stora syster. Men typ där hon, då är de ju också tveksamma så här, hur mycket hjärnskador har Elin fått? Alltså kommer hon känna igen sin syster? Kommer hon kunna prata? De visste ju ingenting. Mm. Så kommer min syster in och jag säger tydligen till henne så här, men kan du berätta något kul? Hon bara så här, men va? Och hon bara så här, okej, vad tusan säger man till någon som har liksom varit medvetslös i liksom flera timmar? Och min syster är väldigt hundintresserad. Jag tycker inte om hundar så himla mycket. Hon har fått hela den igen. Mm. Så hon bara, okej, jag ska berätta en historia om 2 hundar jag passar. Och jag var nej gud, nej. Och hon bara, okej, nu vet vi, det är lugnt, Elin mår bra. Jag känner igen henne. Så att precis, de bara, okej, Elin kommer ihåg vilka de här 2 hundarna jag brukar passa. Hon har nog ganska många hjärnceller kvar. Så det är väl typ det första jag kommer ihåg, att jag får träffa min syster. Men sen är, ja, man var ganska trött, ganska slut. Men berätta, vad sa ambulanspersonalen och liksom alla dina läkare? De måste ju, du själv såklart, tackat din sambo och din vän. Mm-hmm. Men de måste ju fått sån beröm att de lyckades syresätta dig och din hjärna under de här 12 minuterna. Mm. Absolut. Men sen tänker jag ju mest på min sambo. Alltså, de fick nästan ta hand om honom mer. Nu hänger jag ut honom. Nej, men de fick nästan ta hand, alltså, mer hand om honom. För att nej, men, alltså, det måste ju varit fruktansvärt att vara på sjukhuset. Och tydligen så fick han ju komma in till mig tidigare. På kvällen, det kommer jag inte ihåg. Men där får hjärtstopp igen. Så han börjar ju tänka att okej, det är någonting med mig. Jag kan inte gå in här. För då får hon bara hjärtstopp. Ja. Så, och sen börjar ju alla, ja, men som man ser på tv-serier, så fort någon får hjärtstopp så börjar ju alla liksom alarm ringa på sjukhuset. Mm. Så att han blev ju så fort de här ringde så blev ju han, okej, nu händer det igen. Han tänkte ju inte att det kan vara någon annan patient. Nej. Utan det är Elin. Så att jag kommer ihåg sen när jag liksom låg på avdelningen några dagar senare, att när ett sånt här alarm gick i korridoren så kunde man höra sjuksköterskorna, har någon sagt till Filip? Liksom. Mm. Inte så här spring till patienten som håller på att liksom tuppa av, utan så här, har någon sprungit till Filip eller en sambo liksom, sagt att det inte är Elin. Så att de ska ha väldigt mycket beröm för att han tog hand om honom också. Mm. Hur länge blev du liggande? Jag var väl inne 1,5 vecka, men mest för att vänta på att bli av med min lunginflammation som jag fick, för att kunna operera in en pacemaker. Så det har du idag? Ja.
Och egentligen inte, jag har en, de flesta vet ju vad en pacemaker är. Men jag behöver inte själva pacemakern, utan jag vill ha den andra funktionen som är en inbyggd hjärtstartare. Så att om det skulle hända igen så har jag den alltid med mig. Har det hänt? Faktiskt. På en fotbollsplan en gången. Jag började träna lite fotboll med ett annat lag. Så jag står på en fotbollsplan och sen så känner jag att det är någonting som inte riktigt stämmer här. Berätta, hur känns det i kroppen? Det var, de hade beskrivit på förhand att det skulle vara som att bli sparkad av en häst. Och det var, jag har aldrig blivit sparkad av en häst, men jag kan tänka mig att det är ungefär så. Och jag kommer ihåg att det blev liksom svart. Och jag för ögonen så tänkte jag att det är någon som skjuter en boll på mig. Men jag hann också tänka, men jag står ju ganska långt ifrån planen. Ingen som ska skjuta en boll på mig. Någon siktar riktigt snett liksom. Och sen kommer jag ihåg att det känns som att jag liksom flyger 2 meter upp i luften. Ja. Så går jag och sätter mig på liksom sidan av och liksom adrenalin och bara så här panik. Vad är det som händer? Så jag lugnar ner mig och sitter liksom vid sidan. Och då händer det igen och då sitter jag ner. Så känns det också som att jag, liksom, som man ser på tecknad film, man bara flyger 2 meter upp i luften. Ja, sjukt obehagligt. Men nu vet jag att den funkar. Var det det som blev också slutet på... Nej, egentligen innan. Det var väl egentligen ganska direkt efter att det hände första gången då när jag låg inne på Karolinska. Då var det ju läkare där som var så här, men du kommer inte kunna spela elitfotboll längre. Och det här var ju 3 veckor innan premiären. Jag bara, jag ska ju spela premiären. Dumt som man är som elitrottare. Men jag vill ju alltid komma tillbaka, men det var ju dels den fysiska utmaningen. Alltså jag behövde ju syre för att gå på toaletten som var 2 meter bort liksom. Men sen också då behöva ha diskussioner med läkare och för min förening att spela i, de ville ju absolut inte att jag skulle komma tillbaka. Så att det var ganska tufft. Men sen tog jag upp den, spelade lite i lägre divisioner. Men hade du något på sidan om fotbollen då, eller var det bara fotbollen då? Då var det väl i princip bara fotboll. Jag hade väl pluggat klart det mesta. Så jag visste ju att amen, jag vet ju vad jag vill göra när jag slutar. Men jag hade ju inte tänkt sluta på 5-10 år kanske. Så det var ju, jag tror det hjälpte mig att jag visste att det här vill jag göra. Men det var ju fortfarande ganska tufft att få sluta redan då. Det måste vara fruktansvärt tufft, men samtidigt är jag glad att höra att du ändå förberedde dig på din andra karriär och gjorde det under tiden av fotbollskarriären. Ja, det har man ju läst om när man pluggar i psykologi, att du ska sluta karriären i tufft. Framförallt om du inte vet vad du ska göra eller vem du är när du inte håller på med idrott. Så jag kan ju själv känna igen mig, så det var fruktansvärt tufft att få sluta. Men det hjälpte ju att jag visste vad jag ville göra. Så rådet till alla som på något sätt är aktiva inom någonting, inom någon idrott, att ha något vid sidan om. För det kommer en dag. Ja, eller du blir skadad. Vad ska du göra när du är skadad? Du inte kan träna lika mycket som du är van vid. Eller spendera lika mycket tid med dina träningskompisar eller lagkompisar. Så absolut. Gör någonting vid sidan om. Förlåt. Vi har pratat om det i ett annat sammanhang, att där kanske damidrottare på något sätt har en liten fördel från sätt av golf och tennis där de tjänar enorma pengar, men det gör man inte i fotboll eller hockey och så. Och då utbildar man sig eller jobbar vid sidan av lite. Håller du med om det resonemanget, att ni är bättre förberedda för livet efter idrottskarriären? Ja, men det tror jag generellt sett. Alltså, jag kollar bara på alla mina kompisar som jag har spelat med. Alla har ju pluggat eller jobbat vid sidan om, så att för dem har det varit ganska naturligt vad de ska göra när de slutar. Eller det har blivit att jobbet tar större plats, därför slutar jag också på min fotbollskarriär. Så att det tror jag absolut att det har varit en fördel för oss. Men det kanske också är därför som det finns lite tjejer i fotbollen som är ledare. Tänker jag också. För att vi har hittat något annat. Du sa tidigare Djokovic, du hade visat en film där han blev nervös. Det finns idrottare som säger att de elitidrottare som säger, nej, men jag är aldrig nervös. Tror du på dem?
Daniela var väl nästan, jag var nästan heller. Alla blir nervösa. Ja, jag tror nästan alla blir nervösa. Det är bara skillnaden om man liksom utsätter sig för det eller inte. Ja, eller hur nervös man blir. Alltså om vi återigen tar en 0-100 skala. Vissa kanske blir 5 av 100 nervösa. Där är det liksom inte jobbigt utan det är bara så här, lite pirrig. Jag märker att det är match liksom, nu kör vi. Medan vissa kan ju bli liksom 98-99 nervösa och så här, jag kan nästan typ av. jag kan inte röra mig fysiskt för att jag är så nervös. Så att alla människor har väl den har ju den känslan. Kan känna den känslan, men sen är det väl vad gör jag med den? Eller bryr jag mig om den? Eller står den i vägen för mig? Eller är den bara, yes, som du sa i början. Nej, men jag är, ja, blir jag taggad, nu kör vi. Mm. Så till alla lyssnare, vi ska utsätta oss för saker vi tycker är lite jobbigt och läskigt. Ja, det är väl då vi lär oss ganska mycket saker också. Det tar vi med oss. Tack så jättemycket, Elin. Tack själva. Tack så mycket för att du kom. Jättekul att höra.